Det som fick mig att välja Campus Varberg är att det ligger på en fantastisk plats ute vid hamnen. Har bra möjligheter för studenterna till utrymmen, biblioteket. Min relation till Varberg och Campus är att jag är bosatt i Varberg. Jag besöker campusbiblioteket ibland och lånar böcker. Jag har även vidareutbildat mig som ateljerista, fristående kurser A till D. Jag använder mig av den här kursen i mitt arbete som förskollärare. Och kurserna handlar om barns estetiska lärande och barns estetiska lärprocesser. Till de som söker den utbildningen skulle jag vilja säga att det är ett aktivt jobb där man lär sig mycket, man får träffa mycket människor och det finns en arbetsmarknad som behöver förskollärare. Lära sig om hur fungerar barn, hur lär de sig, hur tänker de, göra mycket roliga saker, vistas ute i naturen och få mycket kommunikation med barnen. Det bästa med mitt jobb är att få möta barnen varje dag. De är positiva, glada och uppskattar det man gör för dem.